Hur känns det i förhållande till debatten om Europa som vi har? Tycker du att du befryndar dig då med tanken på EG och Europa när du ska ut som konstnär i Europa? Jag har väl alltid tyckt att Europa har varit mer mitt land än Sverige. Men någonstans så tycker jag att vad jag tillhör mest är hela världen. Och jag förstår inte riktigt det här med att man ska ha länder som man har idag. Jag tycker det är en gammal förlegad tanke. Precis som mycket av dagens politiska partier helt liksom bygger på tankar och idéer från 1700-talet och industrialismens början. Så tycker jag att man borde börja omvärdera nu, för nu håller ju industrialismen på faller och det börjar växa fram ett nytt samhälle på sidan om industrialismen. Men lite grann är ju detta tanken i EG att nationalstaterna ska minska i betydelse. Mm. Då är man på rätt väg där, men du menar att det skulle vara ett EG över hela världen? Det är för mycket diskussion enbart om pengar och man anser att pengar är det enda man kan mäta livskvalitet med och att man ska, det är mycket tal om att man ska kunna ta sig ur krisen i Europa genom industrin och sånt, vilket jag tycker bara är nys om du ser på vad vi har gjort mot hela moder jord och hur människorna mår på större delen av jorden. Det är ändå så att 2/3 av jordens befolkning svälter idag. Ja, jag har en känsla av att ni är på samma nivå allihopa. Tycker du inte detta är riktigt i princip? Jo, det är det, och det är lite trist. Jag vet. Det tror jag också. Ja. Men nu säger många att det låter lite flummigt. Ska vi försöka precisera det? Ja, precisera det. Ska vi ha ett kärleksdepartement i Bryssel? Ja, jag tycker att vi borde ha lite mer forskning kring kärleken och kring vad som finns inom oss och våra behov, våra djupa, vi kan kalla det psykologiska eller andliga behov, vad som finns bortom. Att människan överlag tycker jag kan gå ner och titta lite under ytan mer för att förstå vad som sker, för att förstå det som är vattnet, för att förstå vågorna på ytan kanske man måste gå ner under, och man måste för att hitta pärlorna så måste man dyka djupt ner i havet. Man kan inte liksom simma på ytan och hitta pärlor. Men Thomas, om vi ändå ska konkretisera det lite grann, vem skulle du vilja ha som chef för det departementet i Sverige? Dig! Har du något annat förslag och bättre? Som Nej. Chef för ett sånt departement? För hela den debatten. Nu dansar jag på programledaren i nästan lika mycket läget. Jo, men man får inte känna sig utanför. Även om vi äter ju i stort sett också mest grönsaker och sådär. Men ändå så kan inte jag strunta i djuren har jag. Så att även om du är vegetarian så kan man ändå inte strunta i grisar och kor och alla har. Men ansvaret måste börja hos den enskilda människan här på jorden. Men en sak är säker, vi kan aldrig få hela världen bli vegetarianer. Det spelar ingen roll hur vi än gör det. Thank you.
children of the rainbows in a fire that will melt us into warmth. We are beauty in the twilight, just like horses in a dance. Hearts are naive when you're free in a mystery. Adam and Eve laugh like dolphins at you and me. Life is a film, a golden dream. When love is all we know. Vi föds och lever och dör här på jorden, och man frågar sig för lite vad är jorden och vad är livet och vad är meningen och vad vill vi med vårt liv? Jag menar, jag tycker att det finns för mycket människor på jorden idag som inte får utlopp för sin kreativitet, som inte ens får mat, som inte får ens en ärlig chans till en bra livskvalitet och till en gemenskap, till utveckling, och så länge det är så kommer det så kommer man att behöva typ alltid att peka på pengarna och säga att det är pengarna och industrin som styr, och det är det viktiga är att vi utvinner massa varor och att vi bygger upp industrin. Okej, det är viktigt att vi har någonting att leva av, att vi har yrken, att vi utvecklar oss, men det är så här, det finns en indisk vis man som heter Sai Baba som har faktiskt sagt att om man utvecklar kärleken här i livet, då behöver man inte utveckla någonting annat. Marit, knyter du an till detta eller har du något sen mycket? Ja, det är kanske lite väl häftigt. Jag tror inte, jag älskar mina 10 barn. Inte ens nu.